So come on over, we can pass it. Tjena, vänner. Hoppas allt är fett bra med er. Idag hänger vi här och äntligen börjar det hända. Alltså, det är riktigt galet. Vi ska snacka om fett roliga saker idag, men och fett spännande saker och fett läskiga saker. Men för er som bara är intresserade av gameplay och sånt, så poppa fram någon minut i videon så slipper ni allt annat. Alltså ifall ni bara vill se nice gameplay liksom. Men det som hänt i alla fall är att det verkar som säsong 6 börjar nu. Eller någonting stort som händer. Ungefär typ en månad kvar av säsong 5. Jag tror den tar slut någon gång i september. 20-30 dagar kvar liksom. Så att det är ändå ett tag kvar. Men nu har det börjat spåra. Alltså massa saker börjar hända i Fortnite. Först och främst så har det börjat komma blixtar från himlen. Så att överallt i himlen börjar komma blixtar. Och nu har det kommit ännu sjukare saker. Vi ska snacka lite om det idag. Ifall ni är taggade, för att jag gärna trycka på like-knappen. För jag är taggad alltså. För det betyder att säsong 5 är på väg mot sitt slut. Och det är jag glad för. Jag tycker säsong 5 har varit såhär okej. Okay. Alltså såhär, det var nice. Det har inte varit såhär superspännande liksom. Så jag har inte spelat så mycket under säsong 5. Det har varit såhär, dels varit sommarmatt, vet jag, andra saker. Varit ute i Sverige och roadtrippat utomlands och sånt. Så man inte såhär suttit hemma och gamat framför datorn hela dagarna liksom, nu på sommaren. Men alltså säsong 5 har inte varit jättebra för att vara liksom. Så jag är taggad på säsong 6. Ifall ni också är den feten, trycka på like-knappen. Och sen också inte glöm bort att checka in webbshoppen i beskrivningen. Jag har på mig tjock 3, man kan börja på sig tjock 3. Det blir lite kallt alltså. Alla fall avvästa, det är ju redan vinter här. Det är minus 40 grader utanför. Så funkar Dalarna. Men först och främst, som jag sa, i himlen så har dels sprickan har blivit mycket mindre. Alltså den har krympt. Så att det verkar som att själva sprickan från säsong 4, säsong 5 och The Visitor och allt har börjat försvinna. Men nu av någon anledning har den börjat spruta ut blixtar. Alltså det bara kommer blixtar från himlen. Alltså bara rakt från riften, alltså själva sprickan i himlen. Bara sprutar ner blixtar därifrån. Det låter asläskigt. Jag är inte helt säker på vad som menas med det, men någonting börjar hända. Och det som är ännu läskigare är det som hände nu. Alltså typ igår så hände det här. Det kommer skitstor blixt, gigantisk blixt. Och sen bara från ingenstans har det spanat en skitstor, man ser när man droppar från kartan. Sitter ni på bussen kommer ni se det här. Men det är en skitstor lila typ kub, fyrkant, alien-varelse grej liksom. Alltså den verkar, jag är inte helt säker på vad det är. Men ifall man går nära den, så dels får man får sköld, man får typ en sköld hela tiden. Så att ifall ni behöver sköld, gå förbi där. Men typ börjar man slå på den, börjar man skjuta den. Alltså den kan skada något, så att det är stor risk att den dör. Den kan typ skjuta iväg den upp i luften. Ifall man har fiende eller något som är i närheten så kan den typ skjuta iväg dem. Alltså ni fattar, så att den är lite, den är lite kinkig liksom. Och på den också så står det massa så här galna så här alien-texter. Det är massa så här glyfer och skit. Så att, alltså det är riktigt häftigt. Det påminner mig om filmen 2001 va? Det är det. Alltså så här, asgammal film. Jag kommer inte ihåg när den kom ut. Men så här med HAL 9000 och så här. Alltså då i alla fall så är det så här massa apor på en utomjordisk planet. Och sen bara från ingenstans bara kommer ner svarta lilla objektet. Det är så här svart typ. Alltså det ser ut som typ en svart iPhone. En iPhone som bara står där, alla aporna bara står och kollar på den. Vad är det här? Alltså det känns typ som det här nu, jag lovar. Det är skitkul, för de som gör Fortnite, de är såhär 40-50 plus. Och är man såhär 40-50, men då har man sett 2001 liksom. Så att ni som är lite yngre, ni har säkert ingen aning vad jag snackar om. Asgrym film i alla fall. Sjukaste slutet någonsin, men jag gillar det. Ni borde se den i alla fall. Hämta er farsa eller morsa och gå och se den, ärligt talat alltså. Men så det är lite samma känsla som det. Så att vi alla fattar att någonting kommer hända. Någonting är det med den här kuben. Jag vet inte, jag tror att det kommer bli som det blev med raketuppskjutet. Att det blir någon sorts event. Att de typ säger så här några dagar före, bara typ okej, 5 september. Se till att vara inne på Fortnite klockan 6 på kvällen. För då kommer typ så här kuben öppnas. Aliens kanske kommer ut, det kanske kommer typ in i någon annan dimension. Ingen aning vad som händer. Men någonting kommer att hända då. Som typ raketuppskjutet liksom. Den skjuts iväg och sen helt plötsligt spricker i himlen. Ashäftigt. Och sånt tycker jag är nice, för det är så kul att så här se det live och se allt hända liksom. Men jag är spänd. Det finns också ett till event som heter Geode. Jag är inte helt säker på vad det betyder, men det hittats i spelfilm. Så att det kommer ett till steg av allt det här. Först var det Lightning Strike, sen var det Cube och sen kommer Geode. Vi har ingen aning vad det är, men ni vet hur ni håller uppdaterade. Det är bara prenumerera på kanalen ifall ni är nya, ifall ni vill se mer såna här videos så vi vet vad som händer med säsong 6. Se till att följa kanalen. Och sen ifall ni såhär vill alltid veta när videos kommer ut. Klockan 6 på morgonen kommer alltid upp videos. Ibland kan det komma fler, ifall något riktigt galet händer i Fortnite så ställer jag upp videon en gång. Och då vill ni gärna ha notiser på. Så att bredvid prenumerera-knappen så finns det en klocka. Klicka in den så får ni allt såhär. Ja, L22 laddat upp en ny video, säsong 6 nyheter liksom. Då har ni koll, ifall ni vill alltså. Men jag kommer som sagt hålla uppdaterad om allting som händer.
Se till att följa kanalen. Jag är spänd. Alltså, jag vill veta, jag är nyfiken. För nu börjar allting med säsong 6 kicka igång. Det ska bli sjukt spännande. Och också, jag tror att ni kommer in i den videon. Det är nice gameplay. Alltså. Jag börjar lira lite med Fortnite. Bara försöka köta så mycket jag kan. Men jag har så mycket challenges också ska jag försöka klara av. Så att det är skitkul. Jag så här, känner att jag så här, får tillbaka suget för Fortnite. Efter att det har haft lite dåligt under sommaren med säsong 5. Så det börjar bli riktigt spännande. Så att, det kommer massor med Fortnite-videos. Det blir fett. Alltså bara för att jag förra gången sa att vi droppade salt hela tiden och så här, kör safe. Den här gången droppar vi här. Vad är den jäkla hunting rifle? Ja, det är en sniper. En bot. Lite jobbigt i början alltså. Det här känns lite bättre. Det är inget att bygga med alltså. Tjena mannen. Jag hoppas inte att han har vapen alltså. Ja, det hade du. Varför stod han och slösade tid på att slänga granater och skit alltså? Han hade ju kunnat grantat, alltså han hade ju kunnat shotgunisera sig han hade. Hade någon rifle ändå. Så vet jag, pluppade i skott. Okej, vi är i Paradise Palms. Gud, det var dött här alltså. Varför är det så dött? Är det för att så här, säsong 5 har börjat ner lite? Alltså liksom så här, i början så var alltid folk här. Det kommer att bli skitmycket folk här. Men det kan ju vara så att det börjar lugna ner sig lite, alltså, helt ärligt talat. Det kan faktiskt vara så. Ammo behöver vi alltid ha. Vi plockar ur... Nej, kolla, jag hade ingen annan ammo då där. Den var sneaky alltså. Och sen så checkar vi här med en pistol, den skulle vi kunna ta faktiskt. Nej, kolla, sista. Nice grejer, och vi tog ingen skada innan heller av snubben. Fett bra, det är skitnice ju. Alltså sätter vi snipern här så droppar vi bort pistolen när den inte behöver vara. Okej, där är en chorre. Mer ammo, så mer ammo och lite speciella items och vapen har vi behöver nu. Sen är det inte bra loot alltså. Hade vi inte haft P19 hade jag inte bangat på den här shotgunen. Jag såg någon kommentar också häromdagen, någon som var såhär, men varför tog du... kolla ingen till om du låter. Någon som sa, varför tog du grå attack istället för blå pump? Alltså jag lovar er, ni såg förra runda vad som hände. Oj, har de sänkt priserna på alla grejer? Nice, jag hade ingen aning. Någon som missade det helt alltså, jag måste hämta när jag var borta på svenska. Men någon bara, varför tar du blå pump istället, eller grå attack istället för blå pump? Alltså ni såg förra matchen vi hade pump, vi dog på grund av det. Det gick inte att skjuta, jag vet inte varför, jag vet inte vad det som hände. Jag försöker skjuta, det inget händer, man bara hopp, okej. Välkommen att döda mig medan jag står och tittar på. Det är så drygt. Alltså ifall jag ska dö, visst ingen fara, men låt mig åtminstone vara med och kämpa till döden alltså. Jag vill kunna stå som typ som Rambo, bara så skrika liksom. Jag är inte bara såhär, ah nej snälla. Det fattar vi alla, det är skitdrygt. Ja oh, tja, jag hör dem. Eller hur? Ja oh, han var här. Hur mycket har vi byggt med, vi har ett okej. Jag orkar inte dö till den här snubben också. Det här är en sån här fight man kan dö i för man inte har tur. Det är så här vem som helst ska vinna den här fighten. Okej. Va? Alltså va? Alltså va? Alltså va? Alltså mina vänner, ibland så jag vet inte. Jag fattar inte. Alltså jag gjorde ju allt rätt. Jag gjorde allting rätt. Kan någon kommentera? Gjorde jag något fel där? Alltså gjorde jag på ärligt talat något fel i den fighten? Hade jag kunnat göra något bättre? Helt ärligt talat. Jag hade hittat all loot vi behövde. Jag hade dödat dem första början. Jag gjort allting rätt. Jag tog high grounden, jag skjuter ner, jag sprayar innan jag hade massa skott kvar. Ändå dör vi. Ändå, alltså ifall det är någon som vet vad jag gjorde för fel, droppa gärna kommentarer. Alltså. Helt ärligt. Tilted Towers är vad som gäller mina vänner. Vi börjar med att kicka in här. Kom igen, bra vapen. Pruttbomb och en sån här. Alltså det får vi gilla, jag tyckte det där lät som man fick en shotgun ovanför. Det är lugnt vi också än. Det är chill. Det är allt annat än chill, vi lever. Vi behöver inte prata, varför tog jag fram, han hade en pumpis. Och varför försvann han? För jag trodde lite att han sprang ner, jag såg den, ni vet efter fotsteg. Jag trodde han sprang ner alltså. Tiden inte, vi sätter en sån här där. Tiden inte alltså, oh my god, vi lever. Han drog fram picken och det är ändå på. Och så hittar vi ett medkit, varför har vi så tur alltså? Varför har vi så tur? Nu är vi good to go. Okej, okay, så sorterar upp det här. Och sen där har vi en stor sköld också. Jag vill dra dit, och ta den här skölden alltså. Ammot bakom måste jag också ta. Okej, okay. Så där. Oh shit. Vart fightas då? Okej, okay. Tack till den som sköt ner den där. Okej, okay, nice.
Du har ingen som springer bakom oss va? Sådär. Okej, skölden är också, därför kom hit. Så tar vi alla grejer här. Nej, jag gillar att ni tittade in där förut. Så tänkte jag bara, hello. Stockarna, så har något vi ska byta bort här. Jag tror vi har bra grejer. Jag tror det var så gråa items och skit. Okej, vi checkar ner, det är säkert också lootat. Så det gör vi så att vi tar den här. Sätter oss under trappen, hoppas inga fällor. Tjenare, en sån tar vi. Och så sätter oss och klunkar. Nice. Hur ser det ut med cirkeln? Wow, skön cirkeln är den där, vadå? Den var ju galen. Vi har typ allt vi behöver, så vi kan checka här, här var det lootat. Let's go, let's go, let's go. Så vi ska alltså typ förbi Salty Springs och Shifty och Dusty alltså. Det är lite det är. Klocka. Wow, nej. Vad var det där? Hörde jag inte höger, var den P... Nej, det var Fama saker. Jag tror det var P98, så jag blev jätteglad. Han hade en Fama sak. Det var mer grejer uppe och sådana, vet inte, vill vi plocka det? Tror ni att han hade något mer värt eller? Vi kan chansa alltså. Ja, Klingers, de ska vi ta, jag har challenge för det. Så där. Okej, nu har jag bröt bra grejer saker faktiskt. Han hade bra grejer, vet inte varför han tog den här fighten med oss. Han borde inte gjort det alltså. Han dog rätt hårt. Det var han inte lyckats säga till dem, för han stod såhär, jag visste inte om han såg oss. Han alltså, stod och tittade på oss lite såhär frågesättande, jag bara... Ska vi fightas? Ska vi vad vi gör? Men det blev bra fight. Torp för oss i alla fall. Okej, tre pers döda till Tilted Towers. Första killen behöver vi aldrig någonsin prata om vad som hände. Alltså vi har haft jobbig dag idag. Så jag hoppas på lite tur nu. Hoppas på lite tur. Men lite bra match att vi inte dör någon helt random bullshit från ingenstans liksom. Ni fattar precis vad jag menar. Okej, missar oss och sönder sista slaget på det. Så vi skulle behöva byta bort vår shotgun, vi behöver en bättre shotgun. Vi behöver heal-grejer och vi behöver bli av med våra klingers och våra fruktbomber. Alltså bli av med dem på bra så att vi inte bara slänger bort dem utan så här använder dem. Håll utkik ifall ni ser dem, okej? Okay? Jag tänker alla kommer springa ner hit men det är ett litet tag kvar tills cirkeln kommer alltså. Så att så småningom kommer bli ett bra drag. Jag har inte sett några bilar och jag vet inte varför jag inte hittat några bilar på så länge. Skitkonstigt, där borta har vi den. Det kanske kan ta en rift för sig. Ser ingenting där. Okej, let's go, let's go, let's go. Ser ni några människor? Är det någon vart där? Alltså, de har säkert tagit alla riffs borta, eller i alla fall tagit alla kistor. Riffsen kanske kan man intakta. Okej, mycket trä, vi har 400 ska ha det, okej. Okay. Vi klarar oss, vi kommer säkert döda om man får med sen. Riffsen är tagna, eller? Är alla riffs borta? Jag försöker se att det inte smyger upp någon på oss också. Ser inga riffs och kistor när jag tar den. Jag tror det kan vara rätt doomed, alltså. Eller hur? Ja, det verkar så. Ah, skit. Det hade varit nice att ta en rift alltså. Speciellt när vi ska så långt på kartan. Eller inte långt, vi är inne i cirka, men såhär... När alla ska söderut. Alltså jag saknar lite gamla Fortnite, för då stötte man alltid på folk när man sprang så här. Alltså det var alltid liksom någon man stötte på. Nu är det lite mer tomt alltså. För nu var liksom alla dött i början. Eller så är alla typ i Tilted Towers, Paradise Palms eller typ något av de nya stora ställena. Så att det var... Det gillade jag förut alltså. Att det var... Nice på det sättet. Okej, okay, let's go. Vi ska... Hålla utkik efter folk samtidigt som vi rör söderut. Vi ska förbi Ritter Row också. Jag har en challenge. Jag ska ta en kista i Ritter Row. Så vi kan dra och klubba förbi där. Jag är ju rädd att vi ska bli... Åh, där är vi supply drop. Den tar vi på igen. Jag är rädd att vi ska bli skjuten rätt i ryggen och sånt. Oskönt alltså. På riktigt, bara få ett sniper-skott från ingenstans. Jag skulle inte förvåna mig det minsta. Helt ärligt talat. Alltså helt random. Någon som bara no-scopar medan som glider liksom. Typ så bara hamnar jag på jäkla BCC trolling. Alltså ärligt talat, det känns som det kan hända just nu. Men då David säljer i Fortnite va? Vi har en plan, okej. Okay. Ni vet att den supply droppen har droppat så helt perfekt. Längst ut på farligaste stället, men ändå, åh nej. Han såg oss. Ta den här så drar vi. Åh, nice grejer. Byt sådär då. Och så tar vi den här. Alltså det här är så dumt, det är så dumt. Okej, okay, vart hade snubben han satt där? Wadaba! Där har vi bra skott ändå alltså. Jaha, vilken långt det tar, jag tror jag laddade den innan. Nej, det kommer svårt att skjuta honom så här, alltså, speciellt med en sniper. Okej, okay, kan vi ladda? Nästa gång sitter still. Alltså han verkar inte vara jättebra alltså. Jag försöker inte ha taskig men ni fattar vad jag menar. Inte jag ska se någonting. Alltså han borde inte stått stilla helt så öppet och han...
Han hoppar lite så här rakt. Alltså det känns som det går att träffa honom, men jag får bara känna att aldrig kommer göra. Speciellt inte med sniper. Tar alldeles för långt att ladda. Och sen ifall du hade träffat honom, jag vet att jag träffade honom med lilltån och skadat typ 2 HP. Helt i onödan. Det hade inte förvånat mig minst alltså. Okej, vi har en large pad har vi. Vi fick en extra slurp och vi har fullt HP och skydd och allting. Det var det där jag menar. Kolla, han tog lite dumma ställen. Han satt lite konstigt och sånt. Han har ju också sniper free, så kom här. Men jag tänker pusha på. Vi träffar 157 på honom så att han har inte mycket HP kvar. Han är riktigt låg alltså. Nere på, ja men 40 igen på alltså. Pusha. Åh, jag klingar, jag glömde bort dem. Jag klingar. Det är nu han får en lucky sniper rätt i huvudet på oss dock. Nej! Jag hade, hur mycket HP hade han alltså? Åh, han hade en P98 åt oss. Vilken legend. Tack mannen. Och granatkastare, men vi, ja vi tar den. Jag har ju klinger challenge, men vi kan inte göra det. Alltså vi kan inte ta en sån där istället för. Där hörde jag en rift alltså. Det beror nog från på väg mot oss eller inte. Vi kan inte ta en granatkastare för en klinger för en granatkastare. Det går inte. Vi får köra, det har vi till klinger. Ja, det är så många klinger vi vill, eller ska vi? Alltså, ett HP kvar, ärligt talat. Alltså, varför kan inte... Tack! Alltså, det där var jättejobbigt. Han hade legit ett HP kvar. Jag skojar inte det, säger han. Han hade ett HP kvar ju. Nu fick ju bort allting på dem. Så han dricker så små klunkar, alltså. Så jäkla drygt. För jag trodde först att det var mer tid till att kunna skjuta ner granatkastare innan han springer upp, liksom. Det hade inte varit en sämsta idé, i fall aldrig fått gott liksom, men han var jäkla snabb. Han hade turbo rakt upp liksom. Ingen snack om saker. Okej, okay, där har vi en rift elite, vi skulle kunna gå och ta den faktiskt. Okej, okay, det där kändes inte jättebra alltså. Helt ärligt talat, det där kändes ju som dödens morsa. Men vi klarar oss, hej, jag vet att vi kunde inte bygga. Det är såhär, när jag kunde bygga så var det sista sekund. Vi tog ingen skada då, men det känns som vi borde tagit skada. Okej, så vi kollar för vi ska scouta lite för att se något. Oh my god. Varför är alla bäst i världen på Fortnite? Ni ser, de är ju jättenära alltså. Det är ju skitläskigt alltså. På riktigt. Det är ju sjukt läskigt att folk är nära. Jag tänkte på det, ibland om någon kommer säkert skjuta mot det. Nej men det är ingen far, det går en bra alltså. Men sen bara kommer ett skott och bara dunch, pew! Låter ju så också. Okej, okay. Där är någon som riftar. Så du kan kolla vart han drar. Han riftade, men vart försvann han så där? Jag ser inte honom alltså. Han är helt borta. Kanske aldrig drog ut den. Okej, pull. Och där har vi en. Och där har vi en också. Okej, okay, jag hoppas. Nej. Jag hade hoppats att han skulle vara upptagen av han där uppe som glidare. Jag vet inte vart han försvann nu då. Johan är där borta. Okej, okay, så jag har 2 pers på båda med bergen. Alltså ärligt talat att ta high ground här är nog inte dummast. Vi har mycket skott, det var bra grejer. Skulle kunna ta en high ground. Eller så pushar vi upp på honom där borta. För det är berget kommer jag aktivitet på. Där har han. Tack. Conny! My man! För jag ville det. Jag ville att han skulle stå och vara upptagen av han som höll på att glida eller någonting. Och då bara drar vi ett rakt skott. Han stod helt stilla när vi såg han. Men sen så fort vi landade och kunde skjuta på honom så var han inte stilla längre. Vi har 6 kills. Det går bra för oss med honom. Det går faktiskt nice. Okej, ta de här. Ta de här drickorna, hoppas att det inte är 10 stycken. Nej, så var det inte. Det är det värsta som finns när man tar sina drickor och sen så bara byts allting bort. Allt man har byts ut liksom. Vi har en lampa, vi får inte lämna bort den. Alltså det är farligt att dra upp här berget. Men det är värt det. Ifall vi köttar han som är på berget, då mår vi riktigt bra. Men ifall vi dör, då gråter jag. Okej? Okay? Det vet vi. Här kommer han. Okej. Okay. Okej, och jäklar, what the fisk, hur big är det? Jaha, så laddar vi. Där fick vi dig, nice, vi fick en. Tappa inte ett enda HP-skada, också fick vi en scar på köpet, nice, en chug, men vi har ingen plats för den. Okej, det var nice, det var bra. Det var riktigt bra skjuta, ta något bättre än vår granatkastare. Nej, det har vi inte, men visst du kan köpa en sån.
Vi har ändå ingen anledning att göra liksom. Extra skottet, extra illa HP-skadan kan rädda vårt liv. Okej, det var en bra kill, det var en bra kill. Han var jobbig alltså. Men vi killade honom bra. Vi fick en bra kill på honom. Vi har in i cykeln också där. Jag hoppas jag inte blir 40, jag tror det blir 3. Kan bli 4, eller? Alltså nästan så borde skjuta bort våran såna grej, ni fattar vad jag menar. Där borta har vi en rift. Det får vi tänka på ifall vi... vart kom skottet ifrån? Vi har en rift där borta, vi har ju vår launchpad också, så vi kan ju alltid kombinera dubbelt upp alltså. Vi borde lägga en sniper trap så här också, eller hur? Varför kan inte så här? För att det känns som det kan komma, det är mycket rifts och sånt där borta, så det skulle kunna glida in någon rätt. Och då har vi inte safety ifall jag gör det. Där har vi. Va? Vadå? Vi träffade ju! Åh, han fightas med någon annan. Eller hur? Jag tyckte det såg ut som en träff. Real talk alltså. Jag tyckte det såg ut som en träff. Det känns som vi är mer att förlora än vad vi har inne på den här fighten dock. Det känns som att han kommer dra ett lucky skott på oss alltså. Så vi låter nästan honom vara. Där borta kan är en gammal bas måste det vara. Det såg ut som om någon som sköt på honom, eller hur? För kolla, han är jätteaggro, han står och pikar. Han vill att vi ska titta fram alltså. Han har ju skottet på oss. Där borta har vi någon som är. Bygga ner den, det kan ju, det metall så den kan ju byggas länge. Det skulle kunna vara någon på det skithöga berget, men dit kan man inte gluppa, så när trappan kommer de bara skjuta ner lätt. Är han på väg mot oss eller står fortfarande kvar och pika? Jag tror han är på väg mot oss. Han lär ju bygga upp alltså. Ja, det har varit om man i alla fall byggt upp. Det är det jag menar, att vi ska skjuta sönder vår lilla trappa där alltså. Så att inte någon kan springa och använda den. Eller så kan, alltså ni tre, oh my, var det jag som byggde så där mycket? Byggde jag så stor hela trappa för det för? Helt dum huvudet. Byta över till trä också i family fight. Men jag undrar vart han stack. Snipersnubben, han är aggressiv, han kommer ju komma upp hit. Det fattar vem som helst. Han är en sån där igen. Det är en sån där. Ah nej. Kolla, han byggde typ 13 vägar. Kolla, han har byggt jäkla turning torso på en sekund. Legit alltså. Vad mycket bygger snubben. Man är i jobbig position alltså. Han är ingen high ground, han ligger inte bra till på det sättet. Men samtidigt så kommer man få in en fel sniper. Alltså jag känner på honom, kommer bara dra en fel så sniper någon tidigare på oss. Man ser, jag vet inte varför jag bara får den känslan. Det spelar ingen roll för vi har helt allt rätt, men det kommer bara... Det kommer liksom bli en sån sniper. Nej, jag trodde den var laddad, jag trodde den var laddad och redo att skjuta, det var den inte. Hopp! Det hade varit nice att dra ett skott där alltså, det hade det. Okej, han kan ju kubba upp mot oss, det får inte... Åh, vänta, ja. Hörrni, det kan bli så. Han kanske glider, nej det gör inte, han glider inte upp hit va. Han hade kunnat göra det, han hade lätt kunnat göra det. Där nere ja. Det har varit ett försök. Okej, så han står fortfarande kvar där borta i sin lilla grotta. Men, vi har vår launchpad, den är inte bort den alltså. Jag bara ser vart kyrkan rör sig, vart folket är också. Där är vi en snubbe, ifall inte två där borta. Jag tror det är två på den orangea blommorna alltså. En snubbe här. Det är alltså två okända. De high groundsen som finns är den där borta. Berget utanför nu. Ah shit, det är inte mycket high ground kvar alltså. Det är berget där borta alltså. Eller? Är det också utanför? Ja, det är precis på kanten. Ha, så att det där alltså, det där är high ground vi har att göra med nu. Och där då, är det här high ground? Nej. Så typ här alltså. Det där är också high ground. Och sen... Det där då. Nej, vad tycker ni ska göra? Jag tycker vi gör så här nu. Vi kubbar ner här då. Och så drar vi ner hit. För här framme såg jag att fight, eller hur? Vi har ju granatkastan. Där är fighten, ja. Åh, nej, det hade varit nice. Okej, en Bicking Bubble dödade någon. Han dödade en streamer. Okej. Nu kubbar vi ner. 4 pers kvar, alltså. Fortfarande jobbig cirkel. Jag tror det var han som var där borta som sprang hit och dödade dem, eller hur? Det känns ju som det. Vart försvann han då? Nej, det här är inte bra, så han är borta. Nej, det är han. Han kubbar alltså. Hade jag den här som hade kunnat få in ett skott då?
Där fick vi skottet vi behöver. Jag får hoppas det är en bra idé att jaga efter honom. Jaha, det här är dumt. Oh my god, oh my god, oh min räddare. Oh min räddare. Vi skulle dött, vi skulle dött. Det var han som dog, han som dog, han som dog. Oh my lord, ingen fan. Oh my god, vad fan är det? Oh, vad gjorde jag på det? Varför tänkte jag på att slå fan här? Vi hade kunnat det, vi hade kunnat det. Oh my god, ja, vi gjorde räddare. För jag såg det, jag bara, vi har byggt ut för långt. Vi har byggt ut för långt, tänkte jag precis. Och sen så bara kommer skottet precis när vi har skjutit. Jag bara, nu dör vi. Och så bara kom någon och räddade oss. Okej, okay, har några grejer vi ska ha eller? Tror inte det va? Så jag har typ allting man kan tänka sig att ha. Och bra med HP också. Jag har inte så mycket med grejer dock, men alltså vart är, och det där han är alltså. Och där är två pers. Och de fightas, och det är de sista. Det är de sista som är kvar alltså. Snipa inte mig, snipa inte mig. Varför fick inte in någon träffa de här skotten? Vi kände som jag borde fått in lite träffa de här skotten. Jag känner det i alla fall. Okej, okay, så där är de två sista som är kvar. De är duktiga, ni såg det. Okej, okay, vi har ju granatkastare, vi har vår sniper och vi är körda nu. Träffar den där typ. Nej, det gjorde den inte. Sen har hon en jäkla mega kryssskjuta på den här dampen. Den är inte bra att ha, den kommer bara rädda deras liv alltså. Så det är två färs kvar. Han kommer skjuta ner mig bak alltså. Där åker den. Åh, oh, vi klarade oss. Träbrick så där. Okej, okay, vart är den andra snubben? Vi kan ju alltid komma upp dit med hjälp av våra lilla med high ground. Alltså jag har 15 granatkast i skott, men jag tror inte de når alltså. Det är nu vi hade behövt klingers, så nu hade vi behövt ta klingers alltså. Gör man så där eller vad gör de? Vart är den andra snubben som sniper? Ingen aning. Vi har ju dock cirkeln på vår sida, eller hur? Visst måste de komma hit, eller? Eller funkar det? Jag tror allting dras mot den här cirkeln, så jag tror vi står rätt chill här, eller hur? Eller dras den inåt, eller funkar det? Jag försöker se vart den andra snubben är. Ja, den har ju high ground på oss, alltså. Okej, den dras i cirkeln. Den dras typ, okej, den dras hitåt, alltså. Så de måste springa hit. Men vart är den andra snubben? Och vart är han i huset? Där är asläskigt ju. Vad är det som händer? Där ja, där ja. Den där stormen lär göra ont, eller hur? Och han skjuter på oss där. Okej, så där nu är du ute. Nu är den andra som är kvar. Vart han? Där han. Är vår sniper laddad? Nej, va? Jag tror den är satt. Hur mycket liv har ni frågan dock? Åh, där faller han. Haha, vi gjorde det mina vänner, vi gjorde det alltså. Man ska ta det lugnt och ta det chill, så man tar vinsterna. Det där var fint alltså, det var en bra match. 9 kills fick vi. Det var en kul match också, vi var rörda oss mycket. Vi droppade där borta, sen så rörde oss dit. Och sen så stack vi dit och ni fattar. Du fattar, nej jag tyckte det var kul. Det var en rolig match, ifall ni tyckte om det, trycka på like-knappen. Vi syns nästa avsnitt som alltid. Klockan 6 varje morgon kommer ner videos, ni vet det. Vi syns, tja.